Ja, nu kom du precis nu, Jan-Olof, hit. Har inte lyssnat så länge, men vad är era intryck av Ishtar, det ni hörde nu precis? Vad får jag säga nu, Ishtar? Jag kör på. Nej, man sitter här och tänker så här att man är en del av stenåldern på något sätt. Jag tycker det är otroligt inspirerande och så mycket rätt. Och sen är det många saker som går rakt in i hjärtat i det man själv hållit på med. Jag har en bakgrund, så jag utbildar som civilekonom, som jag började med mitt i livet. Så började en omskolning sent och innan det var jag småföretagare. Och som civilekonom är det kanske otippat att man sen är ledare för en forskningsorganisation med ett par tusen personer. Mm. Så det är mycket, mycket av det som Ishla säger som man tar till sig. Och sen önskar jag bara att, som har jobbat med PET-scanning i många år, så önskar jag bara att vi också hittar behandlingsformerna för Alzheimer. Inte bara att man vet att man kommer få det. Mm. Eva, vad tänker du? Ja, men det är ju väldigt inspirerande och jag tänker också att den här glädjen som du förmedlar i att våga testa nytt, inte bry sig så mycket om vad andra tänker och tycker utan hitta sitt why och sådär, det är väldigt inspirerande, så varmt tack för det. Mm. Vi har talat om många frågor här idag. Eva, du har lyssnat hela dagen, också deltagit här i början på scenen. Vad tar du framför allt med dig som de stora knutarna, stora puckarna så att säga härifrån? Jag har skrivit ner väldigt mycket utav både frågeställningar och samtal som har varit här i panelen. Och om jag ska försöka sammanfatta det, för jag tycker det är två ord egentligen som kommer upp i mitt huvud utifrån all den här inspirationen och klokskapen som har funnits här, så är det egentligen ledarskap och samarbete. Vikten utav att vi tar ansvar i ett ledarskap för Sverige, där vi ser till att ta tillvara alla de möjligheter som ligger i digitalisering, i AI, robotisering, och gör det på ett sätt som får hela samhället att vara med. Alltså jag tror att vi har väldigt stora möjligheter rätt hanterat, som vi har pratat om här. Alltså med trygghetssystem och omställningssystem som är rätt utifrån den här nya tiden. Jag tror att fel hanterat så finns det stora risker för att grupper av löntagare inte är med i den här omställningen. Det är därför det är så viktigt att vi nu tar ett gemensamt ansvar. Både från politikens sida att leverera just när det gäller de här grundläggande trygghetssystemen. Men också i ett ledarskap som fackföreningar, arbetsgivare, akademi och väldigt många andra också kan och behöver ta i den tid vi lever nu. Jag tror att innovation och mod har många också pratat om. En förståelse för att Sverige också ser olika ut, de här regionala perspektiven som lyftes inte minst av den här senaste panelen. Det är sådana saker som jag tycker väldigt mycket ringar in den här dagen och viktiga slutsatser också. Mm. Största utmaningarna som du ser från Svenskt Näringslivs sida gällande kompetensförsörjningen, vad är det som du vill peka på framförallt? Det är ingen tvekan om att kompetensförsörjningen är den absolut största utmaningen vi har. Jag har varit runt de här första månaderna jag har tagit av mig den här ny på jobbet-skylten, men det är fortfarande bara ett par månader. Jag har varit runt och träffat runt 200 företag. Det är ett av dem som inte har sagt att kompetensförsörjningen är deras största utmaning. Ett av kanske 200 eller 220 eller sånt där. Så det är ingen tvekan om att det är en enorm fråga. Samtidigt blir det lite så där motherhood and apple pie när man pratar om kompetensförsörjning som en klump. Vi måste bryta ner det i väldigt många beståndsdelar. Det är allt från den ständiga kompetensutvecklingen i, så att säga, i vuxen ålder. Men det går hela vägen tillbaka till även före grundskolan. Så att i min värld så är det viktigt att ska vi kunna göra någonting åt det, så måste vi bryta ner det i mycket mindre beståndsdelar och sätta aktivitetsprogram bakom det. Men det är också viktigt att vi förstår vad vi vill vara för typ av land, vad vi vill vara för typ av Europa. Det är lite intressant att nu blir det väl inget Brexit imorgon då, men när det väl blir så är det så att det kommer inte finnas något universitet i EU som är rankat topp 20 i världen. Det tycker jag är jätteallvarligt. Och det här har att göra med att vi behöver ett större intresse i tidig ålder för teknik, naturvetenskap, matematik som vi vet kommer att vara långsiktigt viktiga. Vi behöver ett större intresse för yrkesgymnasier där vi vet att man går in på ett yrkesgymnasium och har väldigt stor chans att få ett bra jobb och en bra inkomst under lång tid.
Vi behöver satsa mer på de här omställningarna som är mer löpande under livet, till exempel via yrkeshögskolor. Och vi behöver hitta, du pratar om omställning Eva, så vi är helt eniga om det här. Omställningen är en otroligt viktig del av tryggheten i arbetslivet. Och vi behöver förflytta tryggheten in ännu mer i omställning, ännu mer i din egna kompetens. Mm. Vad kan ni som parter uppnå tillsammans? Hur kan ni gemensamt så att säga flytta fram positionerna? Jag tror att det är viktigt att vi förstår att vi behöver vara på tå nu. Det är också en sak som vi har pratat om. Att det inte är så att vi kan vänta på ett antal år eller nästa regering som ska tillträda eller så, utan det är att agera här och nu. Både när det gäller politiken och de här beståndsdelarna som jag talade om innan, alltså arbetslöshetsförsäkring, vikten av en aktiv arbetsmarknadspolitik, utbildningspolitiken, men också det som rör parternas viktiga arbete med omställningsavtal till exempel, som ju ger fantastiska resultat. Men att se till att vi också får den här samlade bilden. Vi har idag hört Cecilia Fahlberg till exempel prata om det här med att ha en kompetensförsörjningspolitik, alltså där de här olika delarna hänger ihop, också det regionala, nationella perspektivet. Åsa Zetterberg lyfte ju drömmen om att vi skulle få på plats en digitaliseringsöverenskommelse över alla partier. Alltså, jag tror att vi som parter har ett viktigt ansvar att sätta tryck på politiken, men också ta ett stort ansvar själva. Det är väl det som är, kan man säga, sammanfattningen. Kort. Och om man nu skulle våga blicka framåt då, 10 år, det går fort. Nu det är väldigt bråttom det som ska göras. Det är många som har upprepat det flera gånger idag. Men vad skulle ni, om man tänker konkret, vad behöver vara på plats, säg 10 år från nu, närmare 2030, för att det ska vara välfungerande? Jag önskar att det kunde vara så precis, men det gäller tror jag för att man är överens om fundamentet för vad som krävs. Och att om vi ska kunna upprätthålla en fortsatt tillväxt i reallöneökning, och vi ska fortsätta och vara så rika som vi faktiskt är och helst ha ännu bättre trygghet och så framöver, startar i den här kompetensförsörjningen. Jag håller med om det allra mesta som Eva säger om vikten av omställning. Vi har ju lagt ett förslag som är ganska omfattande. Det handlar om vad parterna borde gå in och förhandla om. Och det har vi presenterat både för de fackliga parterna och för regeringen och sådär. Och jag tror det är oerhört viktigt att vi vågar prata om de här sakerna på ett sätt där vi har en framtidsarbetsmarknad i åsyn som vi vet inte exakt hur den kommer se ut. Men det vi vet är att det som Ishta pratar om massa gånger med agilitet och rörlighet, för att det ska finnas på plats så måste den löpande kompetensutvecklingen och den jag tror att det är jätteviktigt att man vågar prata om det här på ett öppet sätt. Det kommer aldrig bli så att det offentliga kommer ta ett fullständigt ansvar för min löpande kompetensutveckling. Det företag eller i nuläget den organisation jag jobbar för kommer aldrig ta ett fullständigt ansvar för min kompetensutveckling. Och jag som individ kommer nog inte göra det heller. Så vi måste hitta den här modellen där det offentliga, där företagen och individen hittar sina ansvar för ständig kompetensutveckling. Eva. Och jag håller verkligen med om det. Och jag brukar tänka att en av grundförutsättningarna som vi har i Sverige, det är ju att vi har svart bälte i samarbete eller i samverkan. Det är ju faktiskt en av de viktigaste sakerna, tror jag, just för att ta sig an de här spännande framtidsutmaningarna som vi står inför. Fackföreningar, arbetsgivare tillsammans med regering, politiska partier, akademi, olika organisationer. Jag tror att vi har väldigt goda grundförutsättningar att ta tillvara de här möjligheterna som ligger i strukturomvandlingen. Men vi måste liksom jobba nu och göra det tillsammans. Det tror jag är viktigt. Jag tror också att ett mindset som handlar om just nyfikenhet, att tänka att det är ju någonting väldigt spännande att de barnen som, alltså våra barn idag, där säger OECD att 65% av barnen idag, de kommer att ha jobb som inte finns idag. Och jag tänker att det är väl tur det, att det finns möjligheter att faktiskt utveckla arbetsmarknaden, att se fler och bättre jobb. Och jag tror att vi kan göra det tillsammans. Vi har en bra grundförutsättning, men nu fortsätter arbetet, ska vi säga så? Det kan man säga. Ja. Då är det dags för dig att säga några avslutande ord. Tack så mycket båda för att tack du var med. Tack så mycket. Och jag tänkte tack så mycket. Jag tänkte egentligen bara säga
Varmt tack för att ni kom allihopa idag. Nu stundar lite afternoon tea här utanför. Hoppas att ni har tid att stanna en liten stund och mingla tillsammans. Och avslutningsvis kan vi ge en varm applåd till Åsa Julin som har gjort ett fantastiskt bra arbete under dagen. Tack så mycket. Och tack för att ni kom allihopa. Tack så jättemycket. Superbra jobbat, verkligen. Jag känner...